Und so, ich heiße Himmler, Himmler Schutz. Also, was ist das? Jag håller på med lite film här. Det är liksom lite, det ser lite rörigt ut, men det är faktiskt inte speciellt rörigt ändå. Jag vet exakt vad de olika filmerna här till exempel kan... Jag måste klippa in. Och inte ha med här. Måste jag klippa bort. Så! Och så! Har det varit lite bättre. Läskigt ändå. Jag tänkte visa er lite film alltså här, va? Och en speciell film som jag tänkte visa er här. Alltså den... Jag vet precis vad den var förut i alla fall. Den där ser... Där! Nej, de är brymma. Den där. Här har vi den. Här är någonting alldeles extra, förstår ni? Tänkte jag ta och visa för er nu. Vänta bara. Så jag är lite ro nu så kan jag sätta på projektorn här bara. Så. Ska vi se. Då rör vi fram där lite grann. Så spänner filmen så. Och så tar vi fram. Så. Just det. Så. Ja, det är bara släcka lampan här så ska vi titta lite grann. Ändrar ingenting? Ja visst! Ja, projektorn! Jag måste ju starta projektorn naturligtvis, vad dum jag är. Nu startar vi den så. Nu kommer det! Vi släcker igen. Vad kul på den tiden. Jag som leker där. Ja, länge sedan. Länge sedan. Gick. Det var länge sedan. Ja, just. Ja. Roligt, men kort. Jo, de där klossarna som jag lekte med på filmen ni såg. När jag var väldigt liten i såg att var jag var. De finns faktiskt i verkligheten. Här. De hittade jag på vinden häromdagen. Precis som här. Samma klossar som på filmen. Ja, man kunde leka, göra vad som helst. Bygga ett litet torn. Man kunde bygga en liten bro bredvid tornet så här. Med en liten konstig platta på. Och på den plattan hade en liten gubbe från Mars. Med fyrkant eller annat. Ja, vad som helst. Men till slut så blev man ju lite för gammal för att hålla på med den här barnsleden. Så fanns det ju andra grejer alltså. Så här vill jag nu. Julafton 1953 fick jag ut av min farsa. Det var då jag upptäckte att det var farsan som var jultomte förresten. Det var inte så kul, men jag fick den här bilen och höll på mycket med. Latcha. Ja, men nu så finns det ju andra, helt andra grejer som... Oj, vilka grejer det finns nu alltså. Tänk om man var liten i dagens läge, vilka leksaker det finns alltså. Det är inte klokt. På de här. Ja just det, de här som sitter i soffan här. De här kommer ni få träffa lite senare i en film som heter Maestro Magicus leksaker. Det kommer senare. Men först ska jag visa en annan liten film som handlar om en grej. Här ska ni se, vad ska det handla om? Ni tror förstås att den ligger här va? Men det gör den inte utan jag har den faktiskt. Där har jag den. Där är ordning och redast. Ja, den här filmen den handlar om en annan liten unge. Och ska vi titta på den här. Så här kan jag sätta fast den här. Du blippar alltså. In i... Så under. Oh, my God.
du kan inte tämja en fluga, en fluga. Du kan inte tämja en fluga som du vill. Du kan inte tämja en fluga, en fluga. Du kan inte tämja, försök nu en gång till. Ta en häst, ta ett fö, kossa eller gris. De kan ej tämja mig, aldrig på något vis. Du kan inte tämja en fluga, en fluga. Du kan inte tämja, försök nu en gång till! Nu visslar han på förstärkning ifrån busflygarklubben. Och där kom mamma Hanke och räddade Spanke från alla flugorna. Se bara. Mycket bra, mycket bra. Här kommer han och knallar också. Det var också bra. Tycker du? Ja, kul. Ja, jo då, förstår ni. Så kan det gå. Ja, nu ska vi sitta på en annan film här som heter Maestro Magicus Leksaker som jag sa tidigare. Var jag nu kan ha den någonstans då? Vad säger du? Vet du vad jag gjort av de här grejerna? Jaha. Schysst. Hade ni bokhyllan? Det är moderna grejer. Det är inget trassel här som det här är till det här. Nej, men det här går ju inte. Hur ska man göra det här då? Va? Så du? Jaha. Oh, tack så mycket. Fint. Ja, här. Det där i den här. Så. Den här går inte heller. Sådär. Nej, men så här. Nu, vet jag. Så. Ser ni något? Nu börjar det. Pass på. Thank you.
Jag är Maestro Magico. Vad får det lov att vara? Men du har ingenting att sälja. Jag har allt som ni överhuvudtaget kan önska er. Vadå? Här. Var? Överallt. Här på hyllorna. Men där syns inget. Nej, inte sedan lilla Poppen försvann. Stackars lilla Poppen. Apropå försvinna, har du sett våran pajas? Va? Pajas? Nej, jag har inte sett någon pajas, nej. Pajas är våran hund. Och han har sprungit bort. Och vi tror han sprang in här. Men prova bakom dörrarna. Va? Var kom de därifrån? Vad finns det bakom? Ja, öppna får ni se. Sakta i backarna. Kanske går det fortare med dem här. Är du en riktig trollkarl? Skynda dig. Hej då, Maestro Magico. Lycka till! En bondgård. Vad kul. Mu. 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 Utvisning är 2 minuter för i fotchecking. Det kan man väl inte bli utvisad för? Misconduct. 10 minuter till för ovanända lilla bruden. Varsågod. Här är jag som bestämmer. Orättvis! Okej, pass på. 3, 2, 1, 0. Nu släpp. 3, 2, 1, 0. Ja, jag vann! Bravo! Första perioden. Kom igen bara, jag är beredd. Nej, nu måste spelarna vila sig lite, vad heter det?
Försvann de? Skulle du vad heter det, kunna tänka lira lite hockey med mig, va? Jaha. Här slutar spåren. Jag tror att han är i staden. Vilken trafik. Det gick nog lite fortast det låget här, unge man. Kan jag få se på körkortet här? Vilken tur att vi släppte på dig. Jo, har du sett våran pajas? Annars går det bort. Men det var en söt liten krabbåt, du. Men tyvärr har jag inte sett till honom igen. Och vi som har letat hela dagen. Ja, jag får göra en rapport av er. till centralen, kom. Centralen här, kom. Ja, jag ville rapportera en bortsprungen pajas vid namn... bortsprungen hund. Hund vid namn pajas till er. Ja. Ja. Vill ni ta och skicka en ambulans också hit? Ja, det har hänt en liten olyckshändelse här. Jo, klart slut. God morgon, doktorn. God morgon, doktorn. Dags för dagens rond. Aj då, det här ser inte bra ut. Det blir nog sängläge ett par veckor till. Aj, aj. Vi har några patienter där borta också. Mm. Vad är det för fel här då? Det här är prinsen från Sagoskogen. Han blev skadad när han slogs med en drake. Nähä, dog den? Draken? Nej då. Den blev bara lite skadad. Så prinsessan tog med den hit också. Prinsessan? Vilken prinsessa? Kom, det är lika bra att få se sagan från början. En dag hade prinsessan lämnat slottet för att ta en promenad. Det var mycket varmt just den dagen och prinsessan satte sig under ett apelsinträd för att svalka sig. Ett apelsinträd? Just det. I det här landet fanns det bara apelsinträd. Tyst nu. Plötsligt kände hon att hela marken skakade. Klamp, klamp lät det. Plötsligt dök upp en jättestor eldsprutande drake. Prinsessan blev jätterädd. Hjälp, hjälp! Haha, nu kommer jag att röva bort dig. Men just då kom prinsen som tog honom. Kvickt som vinden hoppade han på och anföll draken. Han kämpade länge. I sist lyckades prinsen stöta sitt svärd i draken. Draken var inte riktigt död, så han bet tag i prinsen och kastade upp honom i apelsinträdet. Aj, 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 aj. Men nu var draken besegrad och prinsessan tog dem båda till sjukhuset. Såg du? Det var pajas! Han är i tv:n! Va? Är vi här igen? Ja, tydligen.
Hoppsan, hoppsan. Pajas! Och pajas, om du visste vad vi har letat efter dig. Var har du varit, lilla rackarhund? Er lilla rackarhund har faktiskt varit med till stor nytta då han hjälpte mig leta reda på den här lilla busungen som försvann här om dagen. Åh, vad söt den är. Vad heter den? Det här är Poppen. Och utan honom blir alla leksaker i affären osynliga. Men nu syns de igen. Ja, nu syns de igen, ja, tack vare Pajas. Tänk att du är så duktig, Pajas. Anna, vakna! Vad är det? Jag har haft en så konstig dröm. Jag drömde om att Paja sprang bort, att vi gick in i en leksaksaffär där jag fått en konstig trollkarl som heter Maestro Magico. Där är Frisk och prinsessa. Va? Har du haft samma dröm? Och titta vem som kommer där. Maestro Magico. Jag tror inte att filmen är slut här inte. Nej, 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 nej. För innan vi skiljs så vill jag att ni kallar på mamma och pappa och säger till dem att de sätter sig framför tvn. Om de inte redan sitter där förstås. Ja, just det, ja. Be mamma och pappa komma nu. Så ja. Välkommen. Vet ni en sak? Att leka är det viktigaste som finns för ett barn. Ja, för leken är ju barnets arbete. I olika lekar så finner barn utlopp för sin fantasi. För lek ger träning och är nödvändigt för den som växer upp och blir stor. Ja. Men för leken så måste man ju också ha de rätta verktygen, de rätta leksakerna. Och det är väldigt svårt att hitta dem i dagens djungel av leksaker som finns. Men det går lite lättare om man tänker sig in i vilka olika lekar som barnen egentligen leker. Pass på, så ska jag visa vad jag menar. Ja, man måste få leka och rasa lite grann ibland. De här leksakerna är aktiverande och ger rörelseglädje. För ibland så vill man göra som de riktigt stora. Man vill leka mamma, pappa, barn kanske. Det här är bra träning det. Med brum-brum-tut-tut-leksakerna får man tillfälle att känna lite spänning och får man utlopp för sin fantasi. Ibland så vill man bara krama och gosas lite grann, då kan det vara skönt med en stor härlig nalle. Eller något annat litet mjukdjur. Ja, det här sättet att dela in leksakerna i fyra olika grupper. Det är ju bara för att ni föräldrar ska få lite ordning och reda så att säga. För barn bryr sig inte om sånt. För fantasin känner ju inga gränser. Eller hur? Thank you.